Vi tar väl och sätter igång från början med att fundera lite grann över vad är det vi ska tänka på när vi väljer ett webbhotell? Det finns ju som jag nämnde tidigare massvis med olika webbhotell här ute på jorden och ett av de här webbhotellen ska vi välja så vad är det för någonting vi ska tänka på när vi väljer ett webbhotell? Det finns en hel del olika aspekter så att säga som vi behöver grubbla lite grann på och jämföra lite grann för att komma fram till var vi ska placera våra webbfiler. Om vi börjar med en sån grej som prestanda så prestanda handlar ju om hur effektivt och hur snabbt som sidor laddar ifrån ett visst webbhotell. Det har ju mycket att göra med naturligtvis vilken, vilken typ av sajt har vi tillverkat och hur duktiga har vi varit på att göra en effektiv sajt. Men det handlar ju också om saker som hur bra connection till internet har vår webbhotell helt enkelt. Det finns undersökningar som säger det att 60% av de som öppnar en webbsida på mobilen trycker bort hemsidan om det tar mer än 3 sekunder att ladda sidan. Det beror sig ju naturligtvis på hur viktigt är det är för mig att få reda på informationen. I vissa fall så väntar man kanske inte ens en sekund och i vissa fall så kanske man kan tänka sig att vänta en 8-10 sekunder. Det har ju helt enkelt med att göra hur viktig är informationen för mig att ta del av helt enkelt. Men på det stora hela, prestanda. Prestanda är viktigt när vi väljer ett webbhotell. Vi kan lätt testa prestandan på ett webbhotell genom att helt enkelt provsurfa till någon annan sajt som ligger på webbhotellet. Får naturligtvis göra lite ta med i beräkningen så att säga vad är det för sajt som vi tittar på helt enkelt. En annan bra grej att tänka på är hur sker administrationen av den här webbsidan. För det mesta när man hanterar en webbsida så finns det på de flesta webbhotell någon form av kontrollpanel. Och Den här kontrollpanelen är så att säga gränssnittet mellan dig som webbsidesutvecklare och webbhotellet. Det här gränssnittet, den här kontrollpanelen eller vad vi vill kalla det, det behöver vara ett, ett, ett administrativt verktyg som är enkelt att använda. Det ska vara effektivt att använda. Sådana saker är ganska viktiga att tänka på. För som webbutvecklare så kommer du att spendera ganska mycket tid i kontrollpanelen på det webbhotell du väljer. Vi kommer att prata lite mer om priser och sånt där också vad det lider här tänkte jag, vi tar den pucken lite senare, men pris är också ett viktigt, en viktig sak att beakta när vi eh, hanterar, när vi väljer ett webbhotell också. Sen en annan grej. Eh, när du väljer ett webbhotell, vad är det du ska använda sidan till? Eh, om det är en sida som ska marknadsföra ditt företag, då kanske det är en typ av webbhotell du vill välja eller vill vissa parametrar som är viktigare än andra. Eh, om du kanske är en privatperson som ska göra en blogg så kan det ju vara en annan uppsättning med regler som behöver gälla. Eh, om du räknar med att få 10 besökare i veckan så kanske det är vissa delar som är viktigare än andra och räknar du med att få 10 miljoner besökare i sekunden så kanske det är andra parametrar som är viktigare. Eh, det finns olika priser på olika webbhotell. Olika webbhotell kostar olika mycket. Och en del webbhotell är dyra. En del webbhotell är gratis och det finns många däremellan också. När du väljer ett webbhotell så ta gärna ett webbhotell som tar betalt för sina tjänster. Behöver inte vara ett gratis alternativ som du väljer. Det kan vara värt att lägga några kronor på ett webbhotell. Det finns bra webbhotell och de kostar oftast en slant. Och så finns det kanske mindre bra webbhotell och de är oftast gratis. Så det behöver inte vara det billigaste alternativet som är det bästa alternativet. Det behöver heller inte vara det dyraste som är det bästa alternativet. Jämför lite olika webbhotell och tänk på vad är det du behöver ditt webbhotell till helt enkelt före du sätter igång och signar upp dig. Så om vi tittar på de olika webbhotell som finns så är det en del saker såklart som utmärker bra webbhotell. Jag tänkte om vi tar och tittar på olika aspekter av webbhotell och så tar vi och pratar lite grann om vad man kan tänka på. Vissa webbhotell använder sina egna datacenter. Det är en bra grej. Om du har ditt egna datacenter så har du kontroll över den hårdvara som används. Du har troligen också egen anställd personal och den här personalen har teknisk kompetens för att hantera hårdvaran. Och om någonting går fel med datacentret så kan personalen snabbt vara där och åtgärda felet. Så om du som kund har något problem eller någon fråga eller någonting så kan du ringa personer och de kan berätta precis hur saker och ting fungerar. Allting som händer ligger inom kontrollen för de som helt enkelt jobbar där. Vi har nämnt det här med kontrollpanelen lite grann tidigare och jag vill trycka på det lite extra en gång till för den är så viktig. Kontrollpanelen är ju det som du som administratör använder hela tiden för att kontakta din webbsida. Det är från kontrollpanelen som du styr alla tjänster och om det går att lägga till fler tjänster och så vidare. Att kunna jobba i kontrollpanelen på ett snabbt och effektivt sätt, det är någonting du kommer att lära dig att uppskatta helt enkelt när du använder ett webbotell. Så Kontrollpanelen, hur bra kontrollpanelen är. Det kan vara lite svårt att få grepp om före man har signat upp sig såklart. Eftersom kontrollpanelen normalt sett är någonting som ligger bakom. Eh, som är tillgängligt för användarna av tjänsten så att säga. Men det är jätteviktigt att ha en bra kontrollpanel. Att företaget som du väljer att placera din sajt på har erfarenhet av just webbhosting är en väldigt, väldigt bra grej. Det finns naturligtvis en del nackdelar med att hoppa på tåget och vara första kunden på ett nytt webbhotell. Det finns ju nackdelar med det helt enkelt. Det tar tid helt enkelt att bygga upp resurser. Det tar tid att bygga upp teknisk kompetens i hur man hanterar och administrerar sitt webbhotell. Så... Låt det gärna bli som så att du kanske inte är bland de första fem kunderna på ett webbhotell. Låt webbhotellet mogna lite grann och bli ett moget webbhotell som erbjuder bra tjänster till ett bra pris helt enkelt. Man vet ju själv att första gången man gör någonting så blir det oftast inte perfekt. Så låt det gärna mogna lite grann och när det har mognat och saker har satt sig då, då kan man använda webbhotellet. Nu säger jag naturligtvis inte att man måste använda bara ett webbhotell. Man kan ju ha ett par tre stycken att testa med helt enkelt såklart. Men det webbhotellet som du väljer som din primära plats att placera dina webbsajter på. Tänk igenom lite grann vad det är för webbhotell du använder dig av. En annan bra grej är att webbhotellet gärna ska använda flera och gärna välkända och pålitliga leverantörer av internet. Ett webbhotell är ju en serverhall och serverhallen har en länk till internet och det är på det sättet som du kan komma åt sidan som du just har skapat. En, ett bra webbhotell har inte en lina till sin Internetleverantör. Ett bra webbhotell har en, två, tre, kanske fyra stycken separata linjer till separata internetleverantörer. Om internetleverantör A får problem med någonting så kan den enkelt automatiskt switcha över och använda internetleverantör B istället. Så Se gärna till att ditt webbhotell använder sig av just flera stycken olika internetleverantörer med separata kablar, gärna åt och separata håll. Det vi, det vi inte vill vara med om är att våra kablar blir avgrävda av en grävmaskin någonstans och borta är vår sajt. Vi vill inte vara med om det. Så välkända pålitliga märken på internetleverantören. Pålitliga, pålitlig hårdvara på servrar och så vidare. Hårddiskar av bra kvalitet. Alla sådana saker betyder någonting när du väljer ett webbhotell. Kan det ju naturligtvis vara lite svårt att få reda på vilken fabrikat av hårddisk som olika internetleverantörer väljer sig av. Men, eh, sådana där saker kan vara bra att beakta. De flesta internetleverantörer och de flesta webbhotell också för den delen använder sig av redundans i ganska hög utsträckning. Redundans innebär att du har mer än en sak som kan göra det saken behöver så att säga. Ehm. Om vi tar ett exempel med hårddiskar. till exempel. Eh, istället för att ha en hårddisk som puttar ut informationen så kanske du har ett rack med Två, tre stycken hårddiskar. Om en hårddisk rasar så tar de andra över. Och på samma sätt så har du redundanta servrar. Om strömmen går till en server så finns det förhoppningsvis ström i någon annan server som kan ta vid den slutar. Batteribackup, sådana grejer är också viktiga att tänka på. Internetsladdar, att det finns en internetsladd till någon operatör och en annan internetsladd till en annan operatör. Att man helt enkelt använder redundans i så hög utsträckning som möjligt. Att du inte har en maskin som är ansvarig för att göra någonting. Utan att du har redundans, du har en Hotspare, du har en backup-server som kan ta vid om någon av de här maskinerna väljer att eh, lägga ner. Det är på det sättet som du får en avbrottsfri eh, webbsajt helt enkelt. Eller ett webbhotell som är avbrottsfritt. <laughs> En annan sak som du gärna vill leta efter är möjligheten att kunna upp och nergradera tjänsterna. Vissa webbhotell har ett grundutbud och i det här grundutbudet så innebär det att du får si och så mycket trafik, si och så mycket utrymme. Och du kan göra de och de sakerna. Sen finns det abonnemang som du köper till där du dessutom kan skyfla dubbelt så mycket trafik eller du får ännu fler möjligheter att kunna installera saker och så vidare. Du får mer möjligheten att kunna styra över saker och ting. Att kunna uppgradera sina abonnemang, att kunna växa helt enkelt med tjänster när behovet finns. Det är en bra grej att kika efter. På samma sätt om du behöver nedgradera. Om du gissade på att du kommer att behöva så här mycket utrymme och så visar det sig att du behöver inte alls så mycket utrymme. Du behöver inte ens hälften. Att kunna nedgradera abonnemanget som du använder dig av. Det är också en bra grej att kunna titta på om, om det finns möjligheten att kunna göra det. De flesta bra webbhotell är väldigt flexibla med det där. Du kan slå på och slå av saker och ting. Du kan uppgradera dina abonnemang och få mer tjänster. Och du kan nedgradera abonnemangen och få färre tjänster. Och Det här kan man göra helt utan att någonting förändras mer än att du får tillgång till eller blir av med åtkomst till vissa tjänster. Vissa, du kanske behöver fem databaser och du hade en till att börja med. Och Sen så visar det sig att du behöver bara en databas så att ligga och betala för fem, det kanske inte är helt nödvändigt. så Att kunna göra för sådana saker, att kunna upp och nedgradera det är en bra grej att titta på om, om möjligheten finns för det helt enkelt. <laughs> Uptime är ganska viktigt också. Uptime handlar om hur många procent av tiden som webbtjänsten är uppe. Det är helt enkelt ett mått på hur tillgängligheten är på din sajt som du väljer att placera på ett webbhotell. Det finns en här skräckexempel på webbhotell som har en uptime på 95 och visst låter 95 ganska mycket. Men om du slår ut det på ett år så innebär det att du har signat okej okay på att 440 timmar av ett år eh, kan din sajt vara nere. och 440 timmar det blir ganska mycket faktiskt. Om de här 440 timmarna skulle dessutom eh, komma efter varandra så att säga. Så att eh, sajten inte bara är nere varje natt mellan klockan tre och fyra. Utan att de här 440 timmarna samlar ihop sig och blir på ett tillfälle. Så blir det väldigt, väldigt lång tid. På den tiden så är det, finns det kanske många potentiella besökare som helt enkelt inte kommer åt din sajt. Så eh, hög uptime det är någonting som vi vill sikta på, någonting som vi vill tänka på. En hundraprocentig uptime är i princip en utopi, men siffror som ligger strax under hundra procent, det vill vi kika efter. 99,99 procent ,99 uptime, det är en ganska vanlig siffra som vi kan hitta på webbhotell. Det kan till och med vara några fler nio där också. 100% procent uptime som sagt, det är en utopi, men vi kan komma ganska nära det där. Nästa grej att tänka på är lagringsutrymme. Eh, lagringsutrymme på servern naturligtvis handlar om hur mycket filer kan vi placera på vår webbserver. Eh, hur mycket filer man behöver kunna lagra på webbservern beror sig naturligtvis väldigt mycket på vad är det för typ av sajt vi ska ha. Om vi har en sajt som innehåller kanske exempelvis många manualer och så vidare så kan ju det här bli någonting som är värt att tänka på. Om vi har en blogg med väldigt mycket bilder på eller ett bildgalleri då kanske 50 gigabyte kan ta slut en gång. Men för en vanlig sajt så brukar man klara sig ganska bra på grundutbudet. Och Grundutbudet brukar ligga någonstans mellan 10 och 50 gigabyte och det klarar man sig ganska länge på. Lite beroende naturligtvis på hur mycket färgglada manualer och så vidare har vi på våran sajt. De tar ganska mycket utrymme de där faktiskt. <hör> Nästa grej att tänka på, det börjar bli mycket nu. Eh, trafikmängder. <hör> Vissa webbhotell tillåter dig att eh, skicka hur mycket trafik som helst upp och ner. Vissa webbhotell mäter hur mycket trafik du nyttjar och eh, tar betalt därefter så att säga. Du behöver naturligtvis hitta en liten, en, litet, en liten siffra på hur mycket trafik kommer du att behöva. Och de flesta webbhotell har i kontrollpanelen ganska bra mätare där du kan se hur mycket trafik som har gått in och ut så att säga. Om du tar en välbesökt sida så kommer den att behöva väldigt mycket trafik för att kunna hantera in och utdata. Om vi tar en service som Slash dot eller Aftonbladet eller någonting så här så är det ganska stora trafikmängder det faktiskt rör sig om. Eh, om vi tar någon mindre personlig blogg så blir det ju naturligtvis avsevärt mindre trafik som promenerar där. Men eh, att ha en liten koll på hur mycket trafik som, eh, som passerar. Det kan vara en bra grej att hålla lite koll på. Säg att du har videofiler till exempel som ligger lokalt på servern och inte hostas någon annanstans. Då tar de här gigabyterna ganska snart slut faktiskt. Responstid och transaktionshastighet, två värden som vi brukar prata om. Responstiden och transaktionshastigheten har med prestanda att göra och det är två ganska viktiga saker. Eh, responstiden är den tid som det tar för dig att få kontakt med webbservern. För att få den här första klicket fram till webbservern. Eh, transaktionstiden är den tid det tar för besökaren att ladda ner webbsidan som, som man vill titta på helt enkelt. De där två faktorerna är någonting som du som utvecklare delvis kan eh, eh, ha lite kontroll över. Responstiden, hur lång tid det tar att kontakta webbservern, den tiden ligger nästan alena hos webbhotellet att se till att den är bra. Medan transaktionshastigheten, det vill säga den tid det tar att ladda ner webbsidan, det är snarare någonting som du som webbutvecklare har att göra med. så Så att säga så, Långsamma transaktionstider och så vidare, långsamma Webbsajter. Det är normalt sett ingenting som vi önskar för att ha korta responstider och korta transaktionstider. Det vill vi gärna uppleva. En annan jätteviktig sak när du väljer webbhotell är supporten. Eh, när man går i skolan så kan man oftast fråga läraren men när du flyttar ut i verkligheten utanför skolans väggar då är supporten någonting som du vill använda dig av så mycket det går. Naturligtvis så kan man inte ställa frågor om rent programmeringstekniska saker till supporten. Men i vissa fall kan de faktiskt svara på sådana saker också. Men framförallt att kunna ringa supporten och få hjälp med administrationen av en webbsida. Det betalar vi gärna lite grann för. Att ha supporten innebär att du har någon på webbhotellet du väljer till slut att hålla i handen. Och den här handen kan hjälpa dig med massvis med olika saker. Så supporten som ett webbhotell erbjuder den är jätteviktig. Helst så vill du kunna ha e-post support. Det erbjuder alla. Absolut helst vill du ha telefonsupport. Du vill kunna ringa till ett webbhotell och ställa en fråga och få ett svar direkt. Du vill helst inte ha långa telefonköer att landa i. Du vill helst inte komma på att det är helg så du måste vänta till måndag med att ringa din support. Du vill gärna ha 24-7 telefonsupport till ett webbhotell. Kika gärna på vad sådana saker kan tänkas kosta om du väljer mellan några olika webbhotell. För supporten kan jag nog inte understryka hur viktig faktiskt supporten är. Sen kommer vi in på lite tekniska saker såklart. Om du har tänkt att ha en webbsajt som körs på net miljön till exempel. Då vore det ju tråkigt om du väljer ett webbhotell som bara kör Linux-miljöer till exempel. Eh, om du har tänkt att köra din sajt på Wordpress exempelvis då kan du ju ta vilken miljö som helst. Men att du tänker på i alla fall vad är det för teknik som erbjuds av webbhotellet. Många webbhotell kan sägas de använder sig av, vad ska man säga, dubbla miljöer. Så om du vill köra Linux specifika saker eller Windows specifika saker så kan du välja däremellan vad du ska köra för tillfället så att säga. Många webbhotell erbjuder i alla fall den möjligheten att låta dig välja om det ska vara på Windows miljöer eller på Linux miljöer som du vill köra ut dina sidor. Så. Att tänka efter vad det är för teknik som du ska använda och vad det är för teknik som webbhotellet erbjuder. Också en bra grej att hålla med i huvudet från början. Slutligen då. De absolut flesta webbhotell av idag erbjuder e-post också. Om du registrerar en sajt, riktigsite.se så får du möjligheten att kunna ha e-postadresser på det här. Du kanske har e-postadressen anna.riktigsite.se och bertil.riktigsite.se och så vidare. Hur den här e-posthanteringen går till, det kan vara en bra grej att tänka på. Eh, normalt sett ska jag säga så får du tillgång till ett webbaserat interface där du kan läsa din e-post och så vidare. Ofta så fungerar de här väldigt, väldigt bra också. Många e-postleverantörer och Många webbhotell integreras idag med exempelvis Office 365 så du kan få en riktig Outlook-mail och så vidare via, din, via din, ditt webbhotell. Hur många e-postadresser, det är också en sån här grej. Många webbhotell i grundutbudet erbjuder 50 stycken gratis eller 50 stycken e-postadresser. Och om du går upp, om du behöver fler, om du behöver 200 e-postadresser så kan man helt enkelt gå upp i pris där. Hur det ser ut och hur många e-postadresser du får det beror sig naturligtvis på vad är det för webbhotell som, som du ska använda dig av i slutändan. Sådär, det finns en hel del olika saker att tänka på när man väljer webbhotell. Så beroende på vad du ska använda webbhotellet till så finns det en del olika saker som är viktigare än andra att tänka på när du väljer ett webbhotell. Så för att göra det här på ett korrekt sätt börja med att skriva upp en lista. Skriv upp en kravlista på vilka krav du har på ett webbhotell före. Du har tittat på vilka eh, alternativ som finns. Så skriv upp din egna lilla kravlista först. Och sen så tar du den här kravlistan och besöker lite olika webbhotell. Det finns eh, topplister och så vidare på olika webbhotell och vilka som är bäst på dittan och vilka som är bäst på datan och så vidare. Så Låt gärna dig själv att undersöka lite grann vad det finns för webbhotell och vad de erbjuder för någonting. För om du väljer ett bra webbhotell så har du en plats att placera dina filer på under ganska lång tid framöver. Så det här det var lite grann om vad du ska tänka på när du väljer webbhotell. Vi fortsätter om en liten stund. Tack så länge.